nej, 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 där ända! Nej! Nej! Jag var rådda där i alla fall. Ja, jag låste in mig själv. Vi triggar igen, så spränger stund. Jag la av, så Oh, nej! Jag konsolen. Jäklar! Jag vann! Hej! Jag letade efter dig. Double kill. Det förstörde på bilden när det är till vänster också. Mm. Såklart jag dödat mina vänner. Hur annars skulle man se ut? Oh, vad var den där trippelsaken som Kimmy fick? Nej! Jäklar vad springer! Jäklar! Det ser ut som han är för sent till ett möte eller något. Ja! Måste hitta miljoner. Var där? Jag kan sluta där som helst. Lalalala. Han är ingen. Nej! Oj. Shit, vad snabbt du hade kommit. Nej! Fäsen. Du kan ju stå där hela tiden. Ja, det är ju en remote. Får vänta ut eller? Ja, då kanske det löser det. Ja. Yes! Nej! Snälla, vi får nej! Nej! Inte på mig! Hoppas du ser den här videon och gråter. Roliga fan! Åh fan, det roliga fan, jävla skitfan! Jävla skitfan! Det är någon... Nu stackar du. Nej, du måste... Ja, du kan alltid byta det, vet du. Va? Vänta just på det, va? Kras! Roffe ägde sig själv där. Jag har problem att ta mig runt hörnen. Vad fan gör du, Korgi? Jag tror att det var power-up. Rakt in i mina bomber som den här placerade. Mother effers! Åh, oh, vad vann! Ficken the winner. Bra jobbat, Ficken. Du vinner en pastej i arslet. Jag var den enda som lyckades hålla nollan hela vägen.